Alex'in YouTube'a. Hey, leg in the house is YouTube. Du filmar du? Och sen lägger vi ut det här på YouTube. Nu filmar jag själv. Och sen lägger vi bara här. Nej, lägg in det här i YouTube. Bara lite på det. Nej, det är bättre. Som du kan filma med då. Så filmar du. Och sen lägger vi ut det här på YouTube. Nu filmar jag själv. Och sen lägger vi bara här. Nej, lägg in det här i YouTube. Bara lite på det. Nej, det är bättre. Som du kan filma med då. Så filmar du. Och sen lägger vi ut det här på YouTube. Nu filmar jag själv. Och sen lägger vi bara här.